Jag skickar små signaler i dina öron. Du trycker på Knappen varje gång du hör en signal. först i ditt högra öra, Sen i ditt vänstra öra. du hör ingenting. Alltså du ska trycka på knappen. Du trycker på knappen, tryck på knappen. Så får du hör en ton i örat. Sätt på lurarna.